framsteg i fredssamtalen och Ellos ska börsnoteras. Välkomna till Börsfrukost. Stockholmsbörsen går mot en liten nedgång efter långhelgen. Det är måndag den 22 juni. Jag säger varmt välkomna Ture Wester och Peter Hedlund. God morgon. Kul att ha er här. Ser ut att bli lite surt på Stockholmsbörsen. Samtidigt så får vi rapporter om att fredssamtalen mellan Iran och USA har varit framgångsrika. Till slut får vi väl säga. Ja, men det har varit både fram och tillbaka under helgen här med Iran som säger att sundet har varit stängt och de blev arga när Trump hotade om fler attacker. Men nu ska väl sundet vara öppet då, har vi fått rapporter om. Och oljan är ner, så att det verkar ändå vara på banan till slut. Ja, det här är väl inte färdigt för att verkligen ser det här i reda siffror. Att det börjar liksom flöda egentligen med skeppen genom Hormuzsundet på allvar igen. Att det inte är så här skört så det blossar upp bara för att Israel gör ett anfall i Libanon eller liknande. Men vi har ju också fått nyheter om att en explosion har inträffat vid Qatars Barzan-anläggning för bearbetning av flytande naturgas. Det här då igår. Gaspriset stiger ungefär 1,5% efter nyheten. Så jag tänker ju att även om vi inte vet vad det är som har skett här, att det hela tiden finns en oro i marknaden för att det inte är fred riktigt än. Så är det ju. Marknaden är också väldigt luttrad och börjar egentligen se igenom det här och man tänker att det kommer att lösa sig förr eller senare i och med att det verkar finnas de ambitionerna om en vilja på båda sidor är svåra att förena så att vi får se vart det landar till slut, men jag är väl lite skeptisk i vanlig ordning. Men det vi märker som nu verkar landa på börsen, det är e-handelsbolaget Ellos som kommer till Stockholmsbörsen. Planen är att det här ska ske under det tredje kvartalet. Man siktar på att ta in ungefär 300 miljoner kronor genom en emission av nya aktier. Det här är ju verkligen något vi har väntat på ganska länge nu. Ja, vi skrev på ungefär om det här redan i mars vill jag minnas och sen så också att var det Sisson är en av huvudägarna också att det bekräftat att det var på väg. Och det verkar ju som att man har ett helt okej år bakom sig. Man har en marginal på 6,3% i justerad ebita då. Sen får man kanske dyka ner i siffrorna när man väl får prospektet och se vad det egentligen är värt. Men man växte också organiskt runt 5 eller 6% tror jag. Ser ut att komma in runt 10-11 gånger ebita kanske. Så att det kan nog vara en rimlig notering. Och i förra veckan så avvisade man ju ett indikativt bud också. Ja, precis. Det låg på 76,50 per aktie. Och sen väljer man då att ändå notera sig. Och det säger ju något om att man ändå tror, eller huvudägarna tror väl att det är mer värt då. Att man ändå vill gå till börsen och tror sig kunna få bättre betalt där. Har ni några tankar om värderingen för ett bolag som Ellos? Jag tänker att vi pratar jättemycket om konsument. Vi har liksom ganska många bolag av liknande karaktär på Stockholmsbörsen. Ja, de får väl sällan någon riktigt hög värdering. Clas Ohlson sticker väl ut i det facket eftersom man har gjort det så oerhört bra sista tiden. Men som sagt, man får titta mer på siffrorna. Det är bolag som har haft problem tidigare vad det gäller konstruktion vill jag minnas och skuldsättningen är hög så man tar ner den nu lite då, med ny emission här och som sagt, någon 10-11 gånger värderingen om det matchar kassaflödet så tycker jag att det kan kännas ganska rimligt. Och vi kan också nämna att det verkar som att tyska försvarskoncernen KNDS verkar vara på väg till börsen. Det är när tyska staten ska köpa en 40% andel i försvarskoncernen. Det här rapporterar Bloomberg. En affär kan värdera tanktillverkaren till någonstans mellan 15 och 18 miljarder euro. Sen så vill jag också hinna prata lite om Storbritanniens premiärminister Keir Starmer som enligt brittiska medier väntas avgå idag. Vilka marknadsreaktioner kan det här ge? Ja, det borde väl kanske göra att både pundet och brittiska räntor rör sig lite, men det ser ganska beskedliga rörelser än så länge. Det väl kanske har varit lite väntat också. Han har ju tidigare haft minister som avgått och stödet internt. Jag tror det om det är upp till 70 ledamöter som tidigare har så att säga yttrat sitt missnöje med Starmer. Så att det blir nog ingen nyval utan man väljer snarare en ny Labour-ledare och sen fortsätter man. Men det är ju skakigt som vanligt i brittisk politik. Ja, men det känns ju som att politiken får en allt större påverkan på börsen. Jag tänker att nu har vi ju hela kriget och liksom hur olika bara
tweets eller inlägg på Truth Social kan ge jättestora marknadsreaktioner. Nu har Stockholmsbörsen öppnat och som väntat så var det försiktigt ner på Stockholmsbörsen efter långhelgen. Vi ser BioArctic rusa 8%. De har ingått ett forsknings- och samarbetsavtal med amerikanska Eli Lilly och som en del av det här avtalet så får man en initialbetalning på 288 miljoner kronor. Vi ser Bonava stiga ungefär 1%. De har köpt mark med byggrätt för 100 bostäder av Heimstaden Bostad. Vi ser EQT backa 0,5%. Där har Barclays inlett bevakning med en jämviktsrekommendation. Och så ser vi Storytel tappa 6,5%. Där har Pareto sänkt sin rekommendation till behåll från tidigare köp. Så det är lite rörelse där vi ser Saab stiga igen upp ungefär 2%, följt av Telia och Nordea. I botten är Tech, H&M och Boliden. Har ni några tankar om de här marknadsreaktionerna som vi ser lite småsurt efter en lång helg? Ja, men trots allt ganska nära nollan här. Jag tycker det är kul att Bonava fortsätter vara offensiv här nu. Så det kanske börjar tina upp äntligen på bostadsmarknaden. Man ser också att det är mer avslut på Hemnet och på Booli och sådär. Så att det kan också gynna ett sånt bolag som Ellos då. När man flyttar så piffar man ju till med heminredning och sådär. Så att det kanske är en vältajmad IPO. Mm. Man såg ju också att kan man säga, Buffett köpte ju också bostadsbyggarbolag. Just det. Så det kan vara en signal. Ja, spännande. Jag vill också hinna syna ett bolag i samma natur. Du har ju tittat lite på Synsam. Vad är det för bild du ser? Ja, men vid första anblick så ser det liksom ganska stabilt ut. Man har växt bra med god lönsamhet, men om man skrapar lite på ytan så tycker jag att det blir tydligt att det ser ganska skört ut. Men för jag tänker att de har blivit väldigt stora på abonnemang, alltså att man hyr sina eller prenumererar på sina glasögon. Jag tänker att det här är positivt att man har återkommande intäkter. Ja, precis. Börsen brukar gilla återkommande intäkter på grund av då att det är stor förutsägbarhet. Problemet i Synsam är att det är en sorts illusion eftersom man bokar intäkterna. Alltså säljer man ett abonnemang på 24 månader då dyker hela intäkten för hela perioden upp i resultaträkningen vid försäljningstillfället. Och det gör ju då att intäkterna inte är liksom särskilt återkommande. Och sen då säljer man vidare genom då en factoringlösning, kundfakturorna till ett kreditinstitut, så får man in hela kassaflödet direkt också. Och det gör att det enda som är kvar av de här återkommande egenskaperna, det är ju förlängningarna. Så att jag skulle säga att det är inte så återkommande intäkt som man kan tro. Och då så blir det återkommande när man förlänger och då är ju frågan istället hur ser churnen ut? Ja, precis. Och den har ökat stadigt i flera år. Jag tror innan rapporten för det tredje kvartalet så hade den stigit 9 kvartal i rad. Och sen skänkt den lite, men sen har den varit upp i rapporterna efter det. Och det beror ju då, tror jag, på att Synsam beräknar churnen som man delar antalet kunder som har lämnat under ett kvartal med då den aktiva kundbasen vid ingången av kvartalet. Problemet med det här är att alla de kunder som har tillkommit de senaste 24 månaderna, de har inte fått chansen att lämna abonnemanget än. Och det gör ju då att alltså, ju längre tiden går, desto större liksom, andel av den aktiva kundbasen får chansen att lämna. Och då stiger ju churnen. Om man justerar för det så är churnen ungefär 0,7 procentenheter högre än vad den skulle vara enligt Synsams beräkning då. Så att stalltipset är väl att den kommer fortsätta stiga kommande kvartal. Ja, och då blir det ju inte alls särskilt återkommande. Nej, precis. Nej. Men och vad säger du då om värderingen? För jag tänker att den ser ju ändå ganska billig ut. Ja, det ser inte jättedyrt ut, men det bygger ju då på att man tror på liksom prognoserna och att man kan fortsätta sälja nya abonnemang och att då de befintliga fortsätter förlänga. Och det har ju varit mycket diskussioner om liksom ur konsumentperspektiv, hur bra är egentligen de här abonnemangen? Att de är väldigt dyra och de flesta verkar inte riktigt veta att man hyr glasögon och inte bara delbetalar dem. Så att jag tycker det finns många orosmoln och
att det känns lite för riskfyllt i dagens läge. Ja, det är spännande att fortsätta följa. Jag vill också hinna kika lite på veckans agenda. Vi kommer få lite mer färg från det senaste räntebeskedet från både Riksbanken och från Federal Reserve. Och så får vi en rapport från H&M. Men i övrigt är det en ganska lugn vecka. Vad ser ni fram emot? Nej, men det är som du säger, det är en tämligen lugn vecka. Sen är det förstås H&M som är marknadsrörelsen någonstans, fortfarande ett stort bolag, men man räknar väl med någonstans flat utveckling där när jag kollade så snabbt på konsensus, lite bättre marginal. Sen är Fedex intressant också, det är någon form av global ändå barometer på handeln och hur ekonomin mår i någon bemärkelse. Kommer med rapport imorgon. Ture, har du något som du ser fram emot? Ja, men H&M tycker jag är kul. Det är ju, alla hatar ju H&M, eller på så här, men många säljer och är liksom, ingen tror på det. Fortsätter bara Stefan Persson att köpa så är de väl utköpta om några år. Så att, det caset är väl det man kan hitta i H&M kanske. Ja, ett skört case då, vända uppsidan är att huvudägaren ska köpa ut det. Ja, det blir spännande. Mer om det såklart i Börsfrukost på torsdag. Stort tack Ture, stort tack Peter för att ni har varit med den här morgonen. Stort tack som alltid också till er tittare. Vi är tillbaka igen 11:45 då med Börslunch. Till dess säger jag trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.